Hallå Gustav här, jag vill bara slänga in en liten grej innan jag sätter igång. Den här videon blev väldigt lång, längre än vad jag hade tänkt på förhand, men jag tänkte så här att jag ville utveckla mina motiveringar till placeringar hos vardaglag ordentligt. Och då fick den bli så här lång och då vill jag poängtera att bildmässigt finns där inte så mycket spännande att se, utan den här videon går minst lika bra att enbart lyssna på eftersom att klippet blev så extremt långt, men man tippar ju bara Allsvenskan en gång per år och då ska man ju göra det ordentligt. Hoppas att ni uppskattar videon ändå. Hallå på er, Gustav här. Hjärtligt välkomna ska ni vara till den här videon. Snart är det allsvensk premiär och det har blivit dags för mig att avlägga mitt tips för hur jag tror att allsvenskan i fotboll 2016 kommer att sluta. Som vissa av er redan vet så älskar jag allsvenskan i fotboll. Jag har följt serien sedan sent 90-tal och vill ni se fotbollsrelaterade videos så finns de länkade i beskrivningen. Gå jättegärna in och titta på dem. Och som sagt så drar allsvenskan snart igång och jag har tippat årets upplaga. Det är dags att berätta hur jag tror att allsvenskan slutar 2016. Och i vanlig ordning när jag pratar om fotboll så försöker jag att lägga alla mina personliga sympatier helt åt sidan och strävar efter att vara så objektiv som möjligt. Huruvida jag lyckas eller inte är högst oklart, men det är mitt mål i vart fall. Vi börjar med att kika på hur jag tippade förra året i förhållande till hur det faktiskt slutade. Då kan vi se att jag satte Malmö som svenska mästare förra året. Det var ju lite fel, de slutade femma. Elfsborg hade jag som tvåa, det var två placeringar för högt. AIK hade jag på rätt plats, IFK Göteborg hade jag två placeringar för lågt. Häcken hade jag två placeringar för högt. Örebro hade jag tre placeringar för högt, Djurgården hade jag en placering för lågt. Kalmar hade jag hela fyra placeringar för högt, Helsingborg hade jag en placering för lågt. Och på tionde plats trodde jag att IFK Norrköping skulle hamna. Det gjorde de inte, de blev svenska mästare. Så där var jag lite snett ute, men det var jag inte ensam om heller. 11 Hammarby, Hammarby blev 11 också. 12 hade jag Åtvidaberg, de var fyra placeringar för högt på min lista. De slutade sist och åkte ur Allsvenskan. Gävle hade jag tre placeringar för lågt, Halmstad en placering för högt, Sundsvall två placeringar för lågt och Falkenberg två placeringar för lågt. Så att jag var lite snett ute på Åtvidaberg, Kalmar och Malmö framförallt. Och ja, Norrköping då naturligtvis. Men i övrigt var det väl i alla fall inte jättedåligt kan man ju säga. Jag är en ganska dålig tippare, men jag är förhållandevis nöjd med hur jag tippade allsvenskan förra året. Men mina mått mätt var det mycket bra. Men om man varken tippar rätt segrare eller vilka lag som ska åka ur, så är det givetvis inte godkänt. Det kan det inte vara. Men vi gör ett nytt försök i år att tippa allsvenskan, och eftersom att det här riskerar att bli en väldigt lång video så sätter jag igång på en gång. Jag kommer att göra precis som när jag har recenserat de allsvenska klubbmärkena, länk som sagt i beskrivningen till de klippen. Jag kommer att börja med lag 13 och hålla på ner till lag 4 i serien för att sedan ta lag 14-16, alltså de som får kvala sig kvar och de som åker ur. Och till sist så tar jag topp 3. Vi avslutar naturligtvis med de svenska mästarna. Så det finns ingen anledning att vänta. Vi sätter igång med mitt tips utav Allsvenskan 2016 på plats nummer 13. För dig står jag kvar. Har jag Gävle IF? Jag tippade Gävle på 13:e plats även inför förra året med samma motivering som i år, nämligen att de åker aldrig ur en fotbollsserie som heter Allsvenskan. Det har de inte gjort de senaste 12 åren. Men förra året gjorde Gävle en riktigt bra säsong och slutade oväntat på 10:e plats. För mig var det oväntat i alla fall. Vad gäller spelare in och ut så har man en ny första målvakt, Andreas Andersson från Sirius. Simon Skrabb lånas in och Anton Lantz från Elfsborg är väl tänkt som ersättare till David Fällman, som är ett tungt tapp. Han var i alla fall väldigt bra förra året. Ingen spektakulär silly season i övrigt, men tappet av Fällman är... det är tungt. Det är väldigt tungt. Han var deras titan förra året och väldigt duktig spelare. Truppen som helhet i övrigt är av under halvan kvalitet, men man har kvar de viktigaste offensiva spelarna. Bertilsson, Lanto, Oremo, Williams. Försvaret hyfsat intakt, bortsett Fällman då som ersätts av Lantz, antar jag att det är tänkt som. Plus en ny ganska bra första målvakt, han har varit bra i Superettan i alla fall. Så det känns ungefär som förra året tycker jag, men det är alltid så med Gävle att när man tittar på truppen, att den ser inte mycket ut för världen, men man får alltid ihop det på något sätt. Jag tycker att de alltid känns som ett riktigt liksom samspelt lag. Och förra året tyckte jag också att de stundtals spelade ganska bra fotboll.
Tråkstampen som Gävle har haft ända sedan de kom upp, den har jag aldrig riktigt köpt, men den finns nog fortfarande hos vissa, men jag tycker att den blir mer och mer verklighetsfrånvänd. Problemet i år kanske kan vara för dem att förväntningarna är lite högre med tanke på förra årets placering. Man har haft en riktigt dålig försäsong med dåligt cupspel, och det har förvisso oftast ingenting med kommande säsongs utgång att göra, men ändå värt att nämna. Jag tror att Gävle är lite för stabila för att åka ur Allsvenskan även i år. De kan bli indragna i en bottenstrid, för jag tycker inte laget ser så bra ut, men det tyckte jag inte förra året heller. Men jag tror att de är lite för stabila i jämförelse med de lagen som jag tror slutar bakom dem. Chansen att de blir bättre än tiondeplatsen förra året håller jag nästan som obefintlig, därför att de lagen som de konkurrerade med på nedre halvan där runt omkring de placeringarna, typ Kalmar, Hammarby, Örebro plus Östersund som jag också tror kommer vara med där, de ser bättre ut än förra året, och Gävle ser ut ungefär som förra året. Så därför tror jag att Gävle gör en sämre säsong än förra året, men klarar sig ändå utan kval. Så att Gävle kommer på 13:e plats i Allsvenskan. På plats nummer 12. Kämpa på, kämpa på, upp till toppen ska vi nå med våran ÖFK. Östersunds FK, Allsvenskan 63:e fotbollslag i ordningen, denna mycket omskrivna förening. Inte för det som händer på planen nödvändigtvis, utan för andra intressanta och beundransvärda saker såsom kulturprojekt, integration, nattvandring och så vidare. Vilket i allra högsta grad är respektabelt. Och det är ju en unik och väldigt spännande förening på många sätt. Framförallt vid sidan av plan som sagt. Men idag ska vi ju enbart prata om det som händer på planen. Och hur Östersund kommer att lyckas där i Allsvenskan. En total nykomling i serien. Det blir första året någonsin som man gör på den här nivån. Och många pratar ju om föreningar och hyllningar till den dyker ju upp titt som tätt. Men är verkligen själva fotbollslaget lika intressant som föreningen i sig? Det ska vi ta reda på idag. Jag gissade att Östersund skulle gå upp förra året. Jag har sett dem ganska mycket sedan de gick upp till Superettan, och de har alltid spelat en passningsorienterad fotboll och varit roliga att titta på. En allsvensk nykomling, dessutom ett norrlandslag, vilket gör att vi fyller väl ut lite mer än halva Sverige i alla fall. Tittar man på nyförvärven inför säsongen så är det ju ett par spelare ifrån Superettan, förvisso ganska bra Superettan-spelare. Som angår Dos Kensema från Syrianska respektive Ljungskile. Man har köpt loss Ronald Mokibi från Häcken. Man har också fått tillbaka Samuel Mensah som har varit i Örebro. Han tillhörde Östersund för 3 år sedan. Och man har också plockat in Valin Atta, den gamla AIK-spelaren och Häcken-spelaren, och Helsingborg var han väl också. Alhaji Gero som spelade allsvensk med Öster, och Gabriel Somi som spelade allsvensk med Syrianska. Och också sist men inte minst ganska hypade Chelsea-lånet som jag tror att ganska få har sett spela, nämligen målvakten Jamal Blackman, som ändå får se som ett ganska spännande lån. Man har släppt några, eller tappat några startspelare från förra året, Kurt Imbala, Jonathan Asulaj, Dragan Kapsevic, plus att Djurgårdens Moon köptes ju loss nu i vintras ifrån Östersund. Jag tror det var så att Djurgården lånade honom från sommaren förra året och sen köpt loss honom nu. Men ser man både in och ut så är det så att det är kvalitetsmässigt bättre än förra året, tycker jag. Nyförvärven håller allsvensk klass, och man har rustat bättre för allsvenskt spel än vad nykomlingskollegorna i Jönköping har gjort exempelvis. Truppen är intressant, det är inte bara klubben som är intressant, utan truppen är spännande också. Man har bara en spelare över 30 i dagens trupp, och det är en spelare som vi kommer till lite snabbt senare. Om jag ska dra laget lite snabbt i olika lagdelar, det jag vet om dem, så Keita och Ali Keita och Harald Björnsson är två målvakter som jag båda är lite tveksam till. Valiratta är välmeriterad, han har ett SM-guld bland annat. Douglas Bergqvist, hård för mittback. Sotirios Papadianopoulos är en duktig spelare, han har varit väldigt bra i Superettan under flera år. Ronald Mokibi, bra förra året, och icke att förglömma då den andra spelaren över 30, och den andra spelaren som har varit med på hela resan, och den andra spelaren som är från Jämtland tror jag i truppen. Bobo Solander, han går in på sin 10:e säsong i Östersunds FK. Stort att han får spela allsvenska, jag gratulerar honom specifikt till detta. Mittfältet har, de har ganska många sköna lirare där faktiskt. Burhan Nouri, den gamla AIK-talangen. Fouad Bachirou, lika så. Han är väl ingen skön lirare riktigt så kanske, men han är väldigt bra i alla fall. Han var jättebra i fjol när jag tittade på honom. Kensema som angår Dos, de har gjort mycket poäng i Superettan senaste åren.
Också då framåt Jamie Hopcat, snabb och jobbig spelare att möta. Gjorde mycket mål förra året. Michael Omo, teknisk, rolig att titta på. Alhaji Gero, starkt taget spelare var han i öster. Plus några spelare där bakom som är ganska duktiga. Så ungefär så skulle jag väl sammanfatta lite kort deras eventuella startspelare. Eller några utav dem i alla fall ska jag säga. Men det är många spelare som jag verkligen ser fram emot att se på den här nivån. Som det länge har pratats om att de har varit på väg till allsvenska klubbar. Till och från Jamie Hopcat som var fantastisk förra året. Michael Omo också riktigt bra förra året. Nouri Bachirou med flera. Det är ett lag med spelare med väldigt tydliga spetsegenskaper på många sätt. Det är ett spännande lag även på planen det här. Det är inte bara vid sidan av som det är en intressant förening, utan det kommer bli väldigt intressant att följa det här laget som är ett hopplock ifrån massa olika håll och kanter. En spännande tränare också i Graham Potter. Sen en sak som jag vet att många ifrågasätter, och det är det här att de har spelat så passningsorienterad fotboll i Superettan, att det har gått bra där och att man alltid har gjort det, och hur det nu ska gå då i Allsvenskan, en högre nivå, om de kan spela likadant. Och där är ett frågetecken som även jag har. De är väldigt bollskickliga och det är ett lag som jag tror kommer spela likadant även i Allsvenskan, eller i alla fall försöka. Och det är deras styrka att de gärna för spelet. Man har en tydlig idé och man vågar det framförallt. Så att jag tror att man kommer att göra det till den graden att man, alltså, eller på den nivån att man ändå klarar sig kvar i Allsvenskan. Däremot så finns det frågetecken, det tyckte jag att man såg tendenser till redan i Superettan gällande deras försvarsspel. Både i det organiserade försvaret och även i omställningsspelet, eller kanske mer i omställningsspelet. Man skapade väldigt mycket lägen förra året, men man hade stundtals lite problem med effektiviteten. Förra året cupspelet i år var ganska dåligt, som sagt inga slutsatser av det, men det är ändå värt att nämna. Jag vet inte varför det är värt att nämna, men jag gör det ändå. Samtidigt som jag då säger att man inte ska dra några slutsatser av det. Men hur som helst, det var inget bra cupspel av Östersund. Men jag tror att de kan strälla i enstaka matcher mot de flesta lagen. För att sättet de spelar på, och med så många tydliga rollspelare, så kan de få till det riktigt bra lite då och då. Däremot tror jag under en hel säsong att man har lite för lite allsvensk erfarenhet för att kunna hålla uppe det i över 30 omgångar. Det är min känsla, och det är lite upp och ner när man hör folk prata om Östersund. Vissa tror att de kommer gå jättebra i Allsvenskan för att de tror på sin idé så pass mycket. Vissa tror att de kommer bli uppsäkrade för att de inte kan spela det spelet de är bra på att spela. Och de är ganska svårtippade, men jag tror att laget, de kommer inte hamna på över halvan, det kan jag inte tänka mig. Men jag tror att man kan efter en bra inledning falla ner några pinnhål ju längre säsongen lider och sluta på en 12:e plats. Jag tror att de faktiskt är lite bättre än de lagen som kommer komma nedanför. Men kul att Östersund är uppe, tycker jag. Det är kul med en nykomling som berör lite, som sticker ut på många sätt i serien. Sen kan folk tycka att de är liksom, att de har ett storhetsvansinne som liksom tar över lite för mycket, att de pratar om att vinna SM-guld och sådär, men det är i alla fall kul med några som kör sin grej och verkligen tror på den, som kommer upp från Superettan. En frisk fläkt helt enkelt. Jag tror att detta något spretiga fotbollslag kommer att hamna på 12:e plats när serien är slut. På plats nummer 11 i Allsvenskan 2016 tror jag blir... Kom som målar i stan, röd och blå. Hoppa upp på min cykel som när vi var små. Det är kärlek ikväll, syster och bror. Det är bultande hjärtan och slitna skor. Helsingborgs IF, laget som har spelat näst längst i Allsvenskan utan avbrott de senaste åren bakom IFK Göteborg. Jag hade HF på 9:e plats innan förra säsongen, de slutade 8:a. De slutade 8:a efter en ganska ojämn säsong, 5 raka förluster i augusti-september, och innan dess på sommaren så tog man 4 av 5 segrar. Ganska mycket upp och ner, svajigt både på planen och inte minst vid sidan av, och det är fortfarande ganska så struligt vid sidan av. Det är ju en klubb som inte riktigt har harmoni, i vart fall utanför planen. Det är mycket snack om klubbens ekonomi, man har gjort sig av med bra och dyra spelare, tagit in lite mindre namn, Olympia renoveras fortfarande, tror jag. Och alltså, det är lite stökigt i den här föreningen på olika plan. Men nu ska vi prata om det som händer på planen. Och vad gäller deras silly season så kan man ju konstatera att Nanne Bergstrand och Henrik Larsson tävlar om vem som kan locka över flest spelare från sitt gamla lag
Förra året tog han över Anton Wede från Falkenberg och nu kommer också brodern Karl ihop med vänsterbacken Adam Eriksson som jag berömde i min allsvenska summering. Och då sa jag att han borde spela i ett ännu bättre lag, Adam Eriksson då alltså. Och nu gör han det, vilket jag tycker är roligt för honom, för jag tycker att han har varit bra de senaste åren. I övrigt så är det definitivt stort minus spelare för spelare tycker jag, om man tittar in och ut. Oronen, Pritsa, Simovic, Boateng, Smarason, med hela den historien så... är det bra spelare som har lämnat. Och så måste man ju såklart nämna Mattias Lindström. Allsvenskan är en profil fattigare med tanke på att han då lämnar Helsingborg och slutar spela fotboll. Tack för dina år i Allsvenskan, Mattias. Spelare in är helt okej, men man ser en klar tendens i nyförvärven och det tycker jag säger en del om vart Helsingborgs IF står idag. Och nyförvärven är Linus Hallenius som gjorde 3 mål förra året i ett lag som slutade 11. Och de andra spelarna är från lag 14, 15 och 16 förra året i Allsvenskan. Och det tycker jag säger en del om Helsingborg som är klart svagare i år. Man har ett relativt ungt lag och några riktigt spännande spelare. Jordan Larsson är en av dem förstås. Men det känns lite tungt, känns lite medel. Truppen sticker inte riktigt ut på så många håll, i alla fall inte offensivt. Defensivt ser det ganska bra ut. Peter Larsson, Kalle Johansson, Hellstrup är bra mittbackar. Adam Eriksson, Viktor Ljung är inte lika bra som Oronen, men de är helt okej ersättare. Sen är det ju många som tänker att Per Hansson har lämnat och att det kan bli tomrum efter honom. Men av det jag såg av Matt Burstrowski både förra året och i Ängelholm tidigare så tror jag inte att det kommer bli något en jättejobbig förändring för Helsingborg på målvaktsposten. Å andra sidan var det ju faktiskt defensiven som svajade ordentligt när HIF hade sina 5 poänglösa matcher i höstas. Det finns intressanta spelare i HIF offensivt också. Bröderna Wede är duktiga, Bojanic lika så, Jordan Larsson ser bättre och bättre ut. Men jag tror att det kommer vara ganska jämnt från plats typ 7-14 ungefär i Allsvenskan. Och alltså HIF 11, det känns ju väldigt lågt för Helsingborgs IF att sluta 11 i Allsvenskan. Men jag baserar det på ett ganska enkelt resonemang, nämligen att lagen som slutade strax bakom HIF ser bättre ut än förra året, bortsett Gävle. Och HIF i sin tur ser sämre ut än förra året. Så att, det är inte så att Helsingborg på planen är våldsamt mycket sämre. De är sämre, det tycker jag. Men som sagt, det kommer handla om väldigt lite poäng som skiljer där, tror jag. Det känns som att det är väldigt lågt som sagt för dem att sluta 11. Men jag tycker ändå när man tittar på truppen att de inte är mycket bättre än så. Man gjorde förvisso ett bra cupspel och åkte ut mot Kalmar på straffar i kvartsfinalen. Och jag har sett dem några gånger och de har sett lite bättre ut än vad jag trodde. Så det är inte bara mörker kring Helsingborg. Men jag vidhåller nog ändå att de kommer inte vara inordnade inom bottenstrid. Det kan jag inte tänka mig. Men Helsingborgs IF är inte vad de var i början på 2000-talet när man var ett kontinuerligt topplag. Det är en helt annan verklighet nu och jag tror att de hamnar på plats 11. På plats nummer 10. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på just den här dagen. Den ger lust när den kommer. Hammarby IF, nykomlingar förra året i Allsvenskan. Jag tippade att Hammarby skulle sluta 11. Hammarby slutade 11. Man inledde bra som nykomlingar, eller väldigt bra inledde man första matcherna. Det brukar ju nykomlingar göra. Sen en väldigt lång svacka på knappt 10 matcher som man inte vann. Hösten var stundtals ganska okej och man låg ju aldrig sämre än 12. Så någon bottenstrid var det ju aldrig tal om riktigt. Man låg där runt 9, 10, 11, sen någon gång 8 ungefär. Så ett okej återkomst då för Hammarby får man nog ändå säga. Och nu är det ju då dags för det svåra andra året som folk alltid pratar om. Jag har ingen aning om ifall det stämmer. Hur som helst så är förväntningarna på Hammarby betydligt högre än förra året. Inte minst sedan ett resultatmässigt bra cupspel. Det har inte hänt jättemycket på spelarfronten. Det är inga startspelare sedan hösten i alla fall som har lämnat. Linus Hallenius har dragit till Helsingborg och han gjorde ingen större succé. Som sagt, 3 mål förra året. Han var den som spelade mest av de som har försvunnit. I övrigt är det bänkspelare som lämnat. Och innan det kommit 2 erkänt bra namn i alla fall på allsvensk nivå. Melker Hallberg är på lån fram till sommaren. Plus Arnor Smarason har tillkommit. Därtill 2 stycken okända brasilianska anfallare som heter Alex och Romo. Tror jag att man säger på korrekt portugisiska. Men Alex och Romulo kommer de nog att kallas. Och man har också köpt loss Josef Aidoo som man lånade under förra
hösten. Hammarby gjorde som sagt ett riktigt bra kuppspel resultatmässigt och åkte ut i semifinalen mot Häcken efter två raka derbysegrar mot AIK och Djurgården. Hammarby är lite svåra att beskriva tycker jag, för att spelare för spelare så är laget bra, tycker jag. Jag tycker att meritmässigt så är det bra fotbollsspelare i laget. Man har en jättebra målvakt, en av seriens bästa skulle jag säga. Ganska bra backlinje, Magyar, Sätra, Birkir, Sävason framförallt är duktiga fotbollsspelare. Lite frågetecken för andra ytterbacksplatsen där. Bra namn offensivt också, Imal Khalili, Melke Hallberg, Arnor Smarason, Fredrik Tostenbö som har sett jättefin ut i kuppspelet. Måns Söderqvist också har presterat på allsvensk nivå tidigare och såklart då Kennedy Bakir Çoglu, även om han börjar bli lite till åren så tror jag att där finns fortfarande en hel del potential att hämta hos honom. Allra längst fram i planen för Hammarby tycker jag att det finns frågetecken. Nu har förvisso den inlånade brassen Alex gjort en bra session i Svenska Kuppen. Men det är fortfarande ett lite osäkert kort förstås. Man har inte sett honom i seriespel än så länge. Och jag tycker att Hammarby framförallt offensivt är lite felbyggt. Man har massa olika spelartyper på de positionerna bakom anfallaren. Nu har man tagit in två anfallare som behövdes, men man har tre anfallare i truppen och det är en inlånad brasse som för vissa har presterat nu. Sen är det en helt okänd brasse och Isak Lidberg som inte har fyllt 18 år än. Nanne Bergstrand har testat Måns Söderqvist, Arnold Smarason, Amadai Renne på topp, men det har inte funkat jättebra på försäsongen. Så det är lite osäkert vad gäller anfallarna, tycker jag, även om Alex då som sagt har sett ganska bra ut i kuppspelet. Så där finns frågetecken. Ett annat problem som jag ser är att jag tycker att Hammarby har egentligen bara en mittfältare som är riktigt bra på att fördela boll centralt, och det är Melke Hallberg. Både Johan Persson, Filip Haglund och även Erik Israelsson, om han nu är tänkt att spela där, är lite andra typer av spelare. Därtill så har man som sagt en bra backlinje men ingen mittback som är riktigt spelskicklig. Rickard Magyar och Lars Sätra tycker inte jag har några jättebra uppspelsfötter, även om vissa andra tycker att Lars Sätra har det. De är duktiga, de är jättelånga och duktiga på huvudet och funkar bra ihop i det uppställda försvarsspelet defensivt. Men deras uppspelsfötter ihop med innermittfältarnas dito, bortsett Melke Hallberg, gör mig lite tveksam till hur Hammarbys uppspelsfas kommer att se ut. Jag tycker inte det har sett jättebra ut hittills. Hallberg får en mycket viktig roll i Hammarby i år, viktigare än vad många tror, känner jag. Det finns potential i Hammarby. Som sagt, spelare för spelare är Hammarby meritmässigt bra. Det finns spelare som har levererat i Allsvenskan tidigare. Men baserat på hur de här erkänt duktiga spelarna levererade förra året i Hammarby-tröjan, så tycker inte jag att det är mycket bättre än förra året faktiskt. Sen gjorde man ett jättefint kuppspel som jag har varit inne på. Två derbyvinster är jättestarkt på alla sätt och vis. Men det känns som att Hammarby borde kommit lite längre spelmässigt. Jag tycker inte man har spelartyperna för att spela det spel som Nanne Bergstrand vill. Stundtals förra året så hackade spelet ganska mycket. Och det syns tydligt, eller det syntes tydligt i alla fall förra året vad som hände då när spelet gick i lås för Hammarby, och det var att man började slå inlägg på inlägg på inlägg. Och lite sådana tendenser tycker jag att man har sett särskilt i början av årets cupspel också. Jag ser ingen riktigt tydlig spelidé hos Hammarby. Förväntningarna är högt ställda och jag är lite tveksam till det här laget faktiskt. Förutsättningarna finns där och jag nämner det återigen. Det kommer skilja lite mellan plats 7 till 14. Så Hammarby kan hamna på över halva nivå, men just nu har jag svårt att tro det faktiskt. Med tanke på att förväntningarna är ganska högt ställda jämfört med förra året, från vissa håll i alla fall, så säger jag lite floppvarning på Hammarby just sett till förväntningarna. Jag tror att det kan bli ett ganska jobbigt år för Hammarby, men jag säger en tionde plats för Hammarby, flopp eller inte. Jag tycker inte det är godkänt, men jag tror inte det blir bättre än så. Man har som sagt en trupp med spelare som har levererat på allsvensk nivå tidigare i andra lag relativt nyligen. Men de har inte levererat i Hammarby sedan de kom dit riktigt. Så att, sen kan det ju givetvis bli över halvan för Hammarby. Det säger jag inte att det inte finns någon chans till. Men jag tror inte det. Utan jag tror att Hammarby slutar tia. En placering bättre än i fjol. På nionde plats så tror jag att följande lag hamnar. Och vi vet vad...
Kalmar FF, jag hade Kalmar FF på 8:e plats förra året. De var ju svårtippade med tanke på Rasmus Elms vara eller icke vara, och med facit i hand så var jag lite snett ute. Kalmar slutade 12:a efter en ganska dålig säsong, tyckte jag. Man var aldrig nära att dra sig in i någon bottenstrid, men jag tyckte att Kalmar stundtals spelade ganska dåligt och hade problem i förhållande till vad jag hade trott. En svag säsong av Kalmar förra året, och i år har de gjort ett bra kuppspel. Semifinalförlust mot Malmö blev det till slut, något oväntat. Jag har dragit ner förväntningarna på Kalmar FF en hel del. De har tappat spelare defensivt, mittbackar framförallt Marcus Nilsson, Ludvig Öhman och Nenad Djordjevic. Även målvakten Lars Kramer har försvunnit, men baserat på vad min 82-åriga farmor har sagt. Nej, den han kan gå tillbaka till Norge. Så är det ett bra beslut att Kramer inte längre är målvakt i Kalmar FF. Och jag såg honom förra året också, och jag och farmor är rörande överens om att han inte var någon vidare målvakt. Men försvararna som har försvunnit är värre. In har kommit Lomala Abdo från Mjällby, samt mittbackarna Marko Biskovic och Sebastian Starke Hedlund. Så man har ersatt Ludvig Öhman och Marcus Nilsson med dessa två, och de har i kuppen blandat och gett lite frågetecken därmed för mittlåset. Laget i övrigt är helt okej, ett nedre mittenlag känns det som på många sätt, inte så många spelare som sticker ut direkt, men det är ju så här att jag vet att alla pratar om Rasmus Elm och hans betydelse, och vissa kan tycka att det kan vara tröttsamt för en spelare gör inte ett helt lag och så vidare, men det går inte att undvika det här läget. Jag ska försöka här, utan att bli för långrandig, förklara att det inte går att överdriva betydelsen av honom i Kalmar. För att om man tittar på andra hemvändare så har de i stort sett alltid lämnat allsvenskan, varit ute och sen inte blommat ut tillräckligt för att sen vända hem, har stora förväntningar på sig. Och i många fall levererat, men inte i alla. Och annars så är det sådana som har varit etablerade utomlands och vänder hem i ganska så hög ålder. Och sen så vänder de hem och är ganska bra i allsvenskan, men är där i ganska få säsonger. Eftersom att man har åldern inne. Men den här killen vänder alltså hem, inte för att han är på väg ner spelmässigt, eller att han har misslyckats när han har spelat, utan för att han drabbades av en målsjukdom som alla känner till. Och man kan prata om bra hemvändare, Henok Goitom till exempel. Är ett bra exempel. Han var ju inte hemvändare till AIK specifikt, men han vände hem i samma ålder som Rasmus Elm. Och han gjorde ju 10 mål i La Liga, vilket är jättebra. Typ 2 år innan han vände hem, tror jag. Han var förra året allsvenskans bästa spelare. Men han gjorde aldrig någon landskamp för Sverige som han kunde spela för då. Rasmus har spelat 39 landskamper, i stort sett ordinarie i typ 4 år. Han blev utsedd till ryska ligans bästa mittfältare, och då var han 24-25. Nu är han 28, och det är ju typ nu han ska vara som bäst som fotbollsspelare. Jag kan inte tänka mig att det funnits en bättre spelare i allsvenskan som haft bättre kvalitet när han har varit i allsvenskan. Alltså, Zlatan var ju hyfsad när han spelade i Malmö, men då var han ju 19-20. Teddy Sheringham var säkert också duktig när han spelade i Djurgården, men då var han 19 också. Samma princip fast omvänt då, alltså spelaren med en fin karriär bakom sig, med Jari Littmanen, Diego Logano, Ibrahim Ba, Dixon Etoo, för att nämna några. Men Rasmus Elm är ju som, ska ju vara som bäst nu. Det är han förmodligen inte, men han, det, alltså, kommer han till rätta med allting så är det ju nu han är som bäst. Så bra är han, och när han dessutom är central mittfältare som tar frisparkar, hörnor och kastar långa inkast, då blir han ju ännu mer betydelsefull. Så viktig är Rasmus Elm för Kalmar, det vill jag verkligen hävda. Och med tanke på hans sjukdomsproblem så är Kalmar allsvenskans svåraste lag att tippa. För att är han med så kan Kalmar göra riktigt bra ifrån sig. Är han inte med så känns Kalmar som ett lag som inte borde hamna i närheten av över halvan. Och så stor är hans betydelse, jag menar verkligen det. Och jag är lite trött på att, inte på honom specifikt, utan på snacket kring honom och hur betydelsefull han är. Men det är faktiskt oundvikligt. I övrigt så finns det en del kvalitetsspelare offensivt. Marcus Antonsson gjorde ett jättebra fjolår, väldigt oväntat för mig åtminstone, men han var väldigt bra. Tobias Eriksson, Ismail tycker jag är duktiga. Victor Elm blev jag väldigt besviken på förra året, jag tyckte inte alls han var så bra som jag hade trott. Nu har han ju också då tänkt som mittback, och han har en höftskada, så han är borta ett tag. Och tredje broder David vågar inte spela efter sin senaste hjärnskakning. Så det är lite problem kring de där hela tiden, känns det som.
Och det gör att det blir väldigt svårbedömt att tippa Kalmar FF. För är alla de tre bröderna med så är de liksom är ju... De bidrar ju med bra allsvensk kvalitet. Allt som oftast i alla fall. Och truppen i övrigt är okej. Jag skulle vilja sätta det epitetet på laget. Det är ett okej allsvensk mittenlag med en spets som inget annat lag har i Rasmus Elm. Så det är väldigt svårbedömt. Jag tror inte de kan hamna på vilken plats som helst i tabellen. Men det är det svåraste laget i serien att placera. Så därför får de hamna precis i mitten av min tabell. Kalmar FF på plats nummer 9. Det är förvisso inte precis i mitten, för det är plats nummer 8 och den ska vi komma till nu. Men Kalmar FF slutar 9 i Allsvenskan. På plats nummer 8. Gamla fina Örebro. Gamla fina Örebro. Örebro Sportklubb. Jag trodde att Örebro skulle göra en bra säsong likt 2014. Men satan vad dåligt det gick i början. De såg inte ut att må så bra där ett tag. Och från omgång 3 till 22 så låg man på... nedflyttning mest hela tiden. Som bäst var man på kvalplats. Och man var kontinuerligt på de tre sämsta platserna där i 19 omgångar alltså. Sen så kom Martin och Astrid och Per och sa att hej, vi vill vara med. Och så slutade man på 9:e plats. Riktigt så enkelt var det väl kanske inte. Men sällan har väl sommarförvärv gjort en sån otrolig skillnad som de tre gjorde, framförallt Martin Broberg och Astrid Ajdarevic förra hösten. De två är kvar, Per Eriksson är tillbaka i Kalmar, han lånades ju in då förra hösten. Man har inte tappat några jätteviktiga pjäser tror jag. Enkili och Sigurd Björnsson startade en del förra året, men det jag såg var de inte särskilt betydelsefulla. Mensa var mycket skadad, Marcus Pode gjorde ett mål till skillnad från de 10 han gjorde 2014. Inte så mycket spelare in heller, en spelare av stor betydelse. Däremot, Mike Sema tycker jag är en ganska tveksam värvning. Jag har inte sett honom på länge, men han var bra i Superettan för 5 år sedan. Han kanske har blivit mycket bättre sen sist, vad vet jag. Men Mikael Almebäck. Jag vet inte om folk minns honom riktigt, men det här är ett nyförvärv som jag tycker har fallit under radarn lite under vintern. Han var en fruktansvärt bra allsvensk försvarare när han senast var i Allsvenskan. Han lämnade när han var 23. Och nu är han 28, och när Örebro slutade trea i Allsvenskan 2010 så var han, tyckte jag, en av seriens bästa spelare. Nej, försvarare menar jag, förlåt. En av seriens bästa försvarare var han helt klart. Och han har haft en ganska misslyckad utlandssession under ett antal år. Men jag har ändå en känsla av att den här värvningen kan bli riktigt, riktigt bra faktiskt. Och lyfta Örebro en del i alla fall. Jag tror på den värvningen. Och det är alltid svårt att tippa Örebro. Jag tycker de känns alltid som de har en stark trupp. Jag vet inte varför, men de har alltid bra namn på alla positioner, bra bredd. Och ibland får de ju till det. De var 3 2010 och 6 2014 som nykomlingar. Och så förra året då, efter bra cupspel och mycket förväntningar, så ligger de på nedflyttning 19 omgångar i sträck typ. Framförallt med ett försvar som var riktigt under isen på våren och sommaren. I år har man en trupp med spelare som har en riktigt hög högsta nivå. Ajdarevic, Gersic, Kamara, Broberg. De är jättebra när de är bra. Men de är väldigt ojämna också. Men jag tror med Almebäcks intåg att laget är bättre än förra våren i alla fall. Sen tror jag väl inte riktigt att man kommer upp i den formen man hade förra året. Jag har svårt att se Martin Broberg till exempel var lika bra en hel säsong som han var förra hösten. Ett litet problem ser jag för Örebro allra längst fram. Lite som Hammarby har problem där. För Per Eriksson är ju borta nu och man har egentligen inga renodlade anfallsalternativ bakom Crespo eller Al-Hassan Kamara. Och han gör ju mål när han spelar för Örebro, men det är mycket skadeproblem på honom och bakom finns det som sagt ingen renodlad anfallare. Det finns spelare som har spelat släpande anfallare, både Mark Sema har gjort det. Ajdarevic, Broberg har också gjort det. Men inte så många alternativ, eller inget alls, just längst fram. Så där är det lite osäkert kring Örebro, tycker jag. Sen är det ju så att Örebro rent historiskt är ett höstlag, och vi får väl se hur de hanterar de senaste årens trend. Lite spretigt gäng Örebro, liksom Östersund, och jag tror det kan bli lite vad som helst.
av det här laget. Men 8 känns ganska rimligt, en placering bättre än förra året för Örebro Sportklubb. Ja, vi är ju på över halvan nu då, som sagt. Nu är vi på nästa lag på över halvan, de som slutar 7:a i tabellen, och det är de här. Djurgårdens IF, som enligt många gjorde ett överraskande bra fjolår, inte minst till en början. Jag var inte riktigt lika förvånad. Jag var förvånad över deras start och att nyförvärven slog in så pass bra som de gjorde. Men jag hade dem ändå på 7:e plats även inför förra året, som jag har inför i år. Alltså en placering från den korrekta. Man inledde förra året första 3 matcherna väldigt svagt. Sen blev det 6 raka segrar och sen så höll man i det fina spelet ganska väl med några få undantag fram till slutet och hamnade till slut 6:a. Detta med ett ganska ungt lag, och tongångarna strax innan nyår, kommer jag ihåg, var väldigt positiva kring Djurgården. Många trodde mycket på Djurgården inför 2016. Sen kom ju en rejäl dubbelsmäll. Krimer Abti drog kostbandet i en landskamp och Emil Bergström såldes till ett lag i Tatarstan. Detta ihop med försäljningen av Jesper Arvidsson samt en långtidsskada på Haris Radetinac gjorde att många började tvivla på Djurgården just vid det tillfället. Sen så kom Marcus Hansson in, och sen lånades också Mattias Ranegi in till laget, och då började tongångarna röra sig lite uppåt igen. Så att mycket fram och tillbaka vad gäller Djurgårdens silly season, som jag dock vill påstå, när man tittar spelare in och ut och då inte tar hänsyn till den ekonomiska biten. Man fick ju ganska bra betalt för Emil Bergström exempelvis. Men om man tittar på spelare in och ut, så är det en liten försämring i truppen, tycker jag. Framförallt sedan sommaren då Mercekovs lån gick ut, och sedan dess då Bergström, Arvidsson bort och även Fredrik Stenman, som var en bra reserv kompetensmässigt att ha på bänken. Sebastian Andersson försvinner också, gjorde ändå en hel del mål, men jag tror inte han kommer vara någon jättesaknad spelare under säsongen. In har det kommit en del oprövade figurer på den här nivån. Moon och Kadewere hämtade man ju i somras, men nu kontrakterade man i dem i det senaste fönstret. Mayambela hämtade från Sydafrika, Augustinsson den yngre från Superettan, Michael Olunga från Kenya. Unga, spännande och ganska oprövade kort, alla de där. Marcus Hansson från Tromsö, bra värvning, dock är han nog inte lika bra som Emil Bergström, tror jag. Och då Mattias Ranegi, som sagt, på lån, som jag ska tala lite mer om alldeles strax. Förra året var det ju inte så mycket förväntningar på Djurgården. Det var ett ungt lag, det pratades om anfallsproblem efter Ärton. Tibbling hade stuckit också, men då kom ju Njasha in lite snyggt och löste det med sina 12 mål fram till slutet på augusti. Via mycket hjälp av Haris Radetinac, som drog sitt kostband en stund innan Moshekwi lämnade. Och då var Djurgården inte lika bra resten av året. Ett kuppspel kantat av mycket skador på nyckelspelare bidrog till att det blev uttåg ur kuppen redan efter 3 matcher. Och jag tycker man kan säga en sak som är ganska klar gällande Djurgården. Och det är att har de alla spelare tillgängliga, så är det ett bra lag. Målvaktspositionen är lite osäker, dels vem som ska stå, men även hur bra den som ska stå är. Backlinjen är ganska bra, även om man har tappat Emil Bergström, inte bara för hans fotbollskompetens utan också för att han var lagkapten och en viktig ledare där bak. Ytterbackarna är som klippt och skurna för hur Djurgården vill spela sin fotboll. De har fina fötter, slår bra inlägg. Har en viktig roll i Djurgårdens offensiv. Mittfältet har många olika spelartyper man kan använda sig utav, och också några olika anfallstyper. Framförallt Ranegi då, som förmodligen har högst potential av alla anfallare i Allsvenskan. Det finns ingen som spelar som honom. Det finns ingen som har hans fysik och storlek och target-egenskaper. Och om Rasmus Elm är Allsvenskans bästa spelare, eller om han har den högsta nivån, så skulle jag nog säga att Mattias Ranegi är den anfallare som har högsta nivå i serien. Är han frisk och i form, så kan han vinna skytteligan och göra väldigt mycket mål. Men det är ju som sagt oklart med skador och hur bra han är. Jag har inte sett honom på 4 år, men har han den nivån som han hade då kommer han bli jätteviktig för Djurgården. Även Michael Olunga tycker jag ser ganska fin ut, och Sam Johnson hade ju ett oväntat bra fjol, och det var ju en väldigt positiv överraskning sett över hela säsongen, Sam Johnson. Och som sagt, har Djurgården alla spelare tillgängliga, då har man ett bra lag, och jag tror inte att man kan blanda sig i den absoluta toppstriden, även om man får allting att stämma. Men man kan få väldigt mycket gratismål med Ranegi,
som sagt, om han är i form och sådär, med tanke på den spelidé som Pelle Olsson har, som bygger på mycket inlägg. Sam Johnson också jättebra förra året. Karim Rabti, fantastisk fotbollsspelare. Radetinac jättebra så länge han spelade, och Kevin Walker viktig med sin fot, plus några spelare till offensivt som är duktiga. Problemet är ju då att man kommer inte att ha alla spelare tillgängliga, åtminstone inte i början. Karim är fortfarande skadad och kommer vara det ett tag framöver. Radetinac är skadad sedan i juli, oklart när han är helt hundra. Mattias Ranegi har ju en gedigen historia av skadeproblem, och som sagt så har jag inte sett honom spela på i alla fall 4-3,5 år. Så det är svårt att säga var han står någonstans, Mattias. Men Krim Abdi är det väl till sommaren han är tillbaka, och de kommer inte ha tillgång till honom, vilket är ett stort minus. Så det är en del frågetecken kring Djurgården, tycker jag. Det kan bli bra om man får saker och ting att stämma. Samtidigt så finns där många spännande men ganska osäkra kort i truppen. Och jag tror inte att man rår på topp 5 från förra året. Väldigt svårbedömt är Djurgården med tanke på skadehistoriken på nyckelspelare. Man har inte kunnat, om man inte har kunnat dra några slutsatser på de andra lagen under cupspelet, så har man definitivt inte kunnat göra det på Djurgården, för de har haft så mycket skadeproblem. Men jag tror att Pelle Olsson är så pass skicklig och stabil att Djurgården inte riskerar att hamna på nedre halvan. Det tror jag inte de gör. Även ifall det skulle fortsätta med lite skadeproblem. Så jag säger en sjunde plats, alltså en placering sämre än förra året. Därför att jag tycker att laget som är en placering före Djurgården ser ut att vara bättre än förra året. Och de ska vi prata om nu. Djurgården alltså sjua. På sjätte plats har vi... Vi är inte från Göteborg. Vi är inte från Göteborg. BK Häcken, som inledde förra året ganska svagt. Sen så kom man igång och höll sig precis runt mitten stora delar av året, vilket mynnade ut i en sjunde plats. En silly season som inte lutade direkt åt något håll, känns det som. De som försvunnit var inte startspelare, åtminstone inte förra säsongen. In har inte heller kommit några supernamn som jag känner till i alla fall. Rasmus Schüller och Demba Savic från HJK Helsingfors. Demba Savic har jag hört snack om i ganska många år, och det ska ju tydligen vara en fin spelare. Och Schüller har sett bra ut i kuppen och får mycket lovord från de som har sett honom tidigare. Däremot så har ju Häcken gjort nyförvärv ifrån Veikkausliiga tidigare, och jag vet inte om ni kommer ihåg vad heter han då? Mika Ojala, heter han så? Jag tror han heter Mika Ojala. Han var ju inte jättebra, men han var väldigt hypad innan han kom till Häcken. Så det är alltid en chansning, det är inte det enda exemplet från finska ligan som inte har slagit väl ut. Så vi får helt enkelt se. Niklas Andersén från Ljungskile har jag sett en del, och han är rätt bra också då. John Ovoeri från Åtvidaberg, han kanske kan bli en joker. Kanske inte, vem vet. Men överlag inte jättemycket att säga om deras värvningar, varken in eller ut. Eller deras CD-season, varken in eller ut. Men det är ju ett bra lag i grunden. Förra året inleddes som sagt inte så bra, men sen så höjde man sig och sen kom Paulinho. Och då var det kvalitet på grejerna, och nu är man i cupfinal till råga på allt. Och trots en ganska händelsefattig vintersilly så är ju det här ett bra lag. Man plockade in både Masha Maite, mittbacken från Sydafrika, och Paulinho under sommaren. Mycket unga spännande spelare, Samuel Gustafsson som kommit i skymundan av brodern Simon. Han är jättebra tycker jag. Joel Andersson, Nasir Mohammed, Simon Sandberg, plus en kille som heter Albin Skoglund, vars morfar heter Ia Skoglund. Och hans bror heter Lennart, vila i frid. Det är alltså Nacka Skoglunds brors barnbarn som spelar i Häcken. Och det lovar gott för honom, givetvis. Det finns fler yngre förmågor där också, och det är ju ett riktigt välspelande fotbollslag, BK Häcken, som är trevliga att titta på. Det finns frågetecken för målvaktspositionen, samma status som Djurgårdens, lite osäkert både kring Kristoffer Kjellqvist och Peter Abrahamsson. Jag tycker de är okej, men inte mycket mer. Ganska habil backlinje, Arkivo, Sordic, Masha Maite, Sandberg, Joel Andersson och ett sittande mittfält som är ganska underskattat tycker jag. Eller centralt mittfält som är underskattat. Abubakari, en av seriens mest underskattade spelare. Schüller som har sett bra ut som sagt, och Samuel Gustafsson är alla tre duktiga, liksom Martin Eriksson. Kan kännas lite tunna allra längst fram möjligtvis. Paulinho är ju ytter. Men Jeremejeff gjorde 6 mål förra året och jag ser inte riktigt hans storhet. Dardar Ecepi hade inte ett bra fjol, han gjorde 1 mål, och John Ovoeri spelade som sagt i Åtvidaberg som åkte ur.
Så jag tror att Häckens problem sitter allra längst fram. Man jämför ju dock med ganska hyfsade spelare som Warris Majed och Mattias Ranege för ett antal år sedan. Och det var ju hyfsade spelare i Häcken just då. Men jag tror att de kan störa alla lag i serien. Men den ojämnhet som visades upp förra säsongen tror jag faktiskt kan bli lite förödande även i år för dem, ifall man tänker att de ska komma och störa topplagen. Många tror på dem väldigt mycket, men jag vet egentligen inte varför Häcken skulle göra det så sjukt mycket bättre i år som vissa verkar tro. Alltså det är ett bra lag, men jag tror inte lika mycket på dem som de flesta andra verkar göra. De har ett bra grundspel och är ett bra lag, men jag har sett folk som tror att Häcken ska vinna Allsvenskan, och det tror inte jag. Och därmed känns det lite fel att sätta skrällvarning på ett lag som jag själv också då tror hamnar sexa med tanke på Allsvenskans jämnhet. Men Häcken kan vara med där uppe och slåss. Men jag tror att man svajar lite för mycket defensivt, lite för dålig målvaktsbesättning och att lite för mycket offensivt går via Paulinho för att man ska nå den absoluta toppen. Men laget är bra ändå, så att jag säger att de kommer sexa på plats nummer fem. IF Elfsborg, som jag förra året trodde skulle komma tvåa, men de kom fyra i vanlig ordning. Topp fyra under Magnus Haglund. Detta efter en ganska ojämn säsong. Även för dem, de blandade och gav ganska mycket, väldigt mycket mål i deras matcher förra året. En defensiv som sviktade ganska mycket framförallt. Och ett kuppspel som i år inte gick så bra. Kalmar blev för svårare i sista gruppspelsmatchen. Så de åkte ut redan där. Elfsborg har ju under ganska lång tid prioriterat kontinuitet. Man har ofta haft intakta trupper genom åren och hållit en jämnhet ganska länge. Det är väl det laget som har varit med i toppen absolut längst utan undantag. I år har man ju då blivit av med ganska mycket spelare. Andreas Klarström och Daniel Mobeck som har spelat länge är borta. Förvisso inga startspelare förra året. Sebastian Holmén och Arber Seneli har tagit sig utanför landet. Och sist men inte minst, Sveriges mesta landslagsspelare Anders Svensson slutar spela fotboll. Tack för dessa år, Anders. Man har inte plockat in så mycket. Man har kontrakterat Victor Podell från Mechelen. Han var väl på lån förra året. Skitsamma, han tillhör Elfsborg nu i alla fall. Och det är ju viktigt naturligtvis. Joakim Nilsson, ursätt landslagsman, samt Jörgen Horn från Strömskortset är väl tänkta som ersättare till Svensson och Holmén. Anders Ranrup byter väl plats med förra årets lån Niklas Gunnarsson på högerbacksplatsen och konkurrerar med Jesper Mans. Nya spelarna som har kommit in är ju helt enkelt då raka ersättare till spelare som har lämnat i stort sett. Så inga större förändringar i övrigt. Emir Bayrami förhoppningsvis är ju tillbaka för Elfsborgs del. Han spelade ju ingenting förra året och sägs ju vara på gång. Förväntas väl ta Arber Senelis plats. Annars känns det som vanligt när det handlar om Elfsborg. De har spelare man känner igen, ett ungt lag, många spännande spelare, men inte riktigt tillräckligt för att vara där i den absoluta toppen. Det är min känsla i alla fall. Jag har inte mycket mer att säga om Elfsborg egentligen. Det är samma varje år känns det som, och det är inte negativt alls, men det finns inte mycket mer att tillägga egentligen, utan det är som inför varje år med Elfsborg. Ellegård är en bra målvakt, man har en bra backlinje. Jag tror att Jörgen Horn kommer vara jättebra. Man är spelskickliga framåt, Marcus Rodén, Henning Hauger, Viktor Claesson, Emir Bayrami, plus då Viktor Podell som gör mycket mål, eller som har gjort mycket mål tidigare i alla fall. Återstår att se om han producerar även i år. Och även Per Frick som jag tycker är en ganska duktig anfallare. Det är väl en utmaning helt enkelt att spela utan Anders Svensson för första gången sedan laget spelade på Ryavallen. Men annars är det ungefär som tidigare. Och femte plats känns lite lågt när det gäller Elfsborg. De brukar sluta topp fyra varje år. Men jag tror att de lagen som jag har före Elfsborg på den här listan är lite bättre helt enkelt. Har lite mer spets än vad Elfsborg har. Dessutom i vanlig ordning som med alla andra lag riskar att bli av med spelare i sommarfönstret. Elfsborg har ganska många runt 22-25 års åldern där det är dags att kanske börja röra på sig. Men det problemet har ju såklart alla lag i Allsvenskan, men Viktor Claesson och Marcus Rodén till exempel, ifall de skulle försvinna blir det nog jobbigt för Elfsborg att hålla uppe hög nivå. Så femte plats tror jag på, men som vanligt mycket potential i det här laget som blir intressant att följa. Men en femte plats tror jag på för IF Elfsborg. På fjärde plats tror jag att följande lag hamnar.
AIK som jag har satt som trea de två senaste åren. Och de har slutat trea de två senaste åren. Jag är rätt vass på att tippa 08 klubbarna här, fan. Jag satt både AIK och Bayern förra året och året innan det också. Eller jag tippade att Hammarby skulle ta steget upp. Och Djurgården var en placering fel 2015. AIK, detta ständiga topplag senaste fem åren under Andreas Alms ledning. Ett fjolår där AIK verkligen hade känn på SM-guldet. Man har ju varit i toppen de senaste åren men aldrig riktigt där. Man har aldrig lett serien under Andreas Alm. Vilket är ganska märkligt, lite sjukt nästan. Men förra året fram tills två matcher återstod när man förlorade hemma mot Göteborg var man med i allra högsta grad. Och där tappade man guldet. Tidigare på säsongen hade man ju 9 raka segrar och man vann tajta matcher, vilket är någonting som kännetecknar ett guldlag. Och det blev till slut en tredje plats för AIK. Och här har vi nog det laget som drabbats av de tyngsta spelarförlusterna, framförallt sedan sommaren. Och då tänker jag på Nabil Bahoui, Mohamed Bangoura och såklart Henok Goitom. Även Kenny Päivi, Alex Pereira och ett par till som inte har spelat har försvunnit. Jobbiga förluster, de tre jag nämnde där i början. Goitom som var hela ligans bästa spelare förra året tyckte jag. Mohamed Bangoura som var jättebra och också viktig med sina inkast. Nabil Bahoui som spelar i Bundesliga idag, vilket säger en hel del om hans kvalitet. Sen har ju AIK givetvis hittat ersättare till dessa herrar. Danny Avdic, ganska oväntad värvning, är i AIK nu sen den före detta Real Madrid-spelaren Eero Markkanen är tillbaka i AIK. Amin Afani och Ahmed Yasin har tillkommit också. Dessutom Daniel Sundgren, högerback från Degerfors. Kuppspelarna gick vidare från gruppen, sen uttog mot Hammarby på straffar. Laget som helhet tycker jag är aningen sämre än förra året. Av förklarliga skäl, man tappar hela ligans bästa spelare, så det är inte jättekonstigt. Och Mohamed Bangoura som är en jättebra spelare i AIK. Och bidrog med bra spel och sina långa inkast. Och jag ska bara kort gå in lite på det där med inkasten. För att det raljerades en del kring AIK förra året. Att man bara gjorde mål på fasta. Och Bangouras inkast var det enda anfallsvapnet. Och det var ett rejält anfallsvapen med hans inkast. Och de kommer vara saknade. För att jag vet att AIK har kört långa inkast ganska länge via Noah Sonko Sundberg och Fredrik Brustad. Jag vet att vissa säger att de kastar liksom lika långt som Bangoura gjorde. Och vem som är bäst på att kasta inkast, det har jag inte en aning om. Det jag konstaterar är att AIK gjorde mål när Mohamed Bangoura kastade inkasten. AIK gör inte mål i samma utsträckning, eller gjorde inte det förra året i alla fall, när Brustad och Sonko Sundberg kastade inkasten. Så jag tror faktiskt att de kommer vara lite mer saknade, de där inkasten, än vad man kanske tror. Därför tror jag att AIK är sämre i år än förra året, men det är alltjämt ett bra lag AIK har som kan blanda sig i en guldstrid. Vi pratar om ett lag som har slutat topp 4-5 år i rad och det är klart att man kommer hålla till där även i år. Man har en bra målvakt, en bra backlinje tycker jag. Nisse Johansson, jätteunderskattad fotbollsspelare. Per Karlsson bra, eller väldigt bra. Hojfeldt också bra. Höjkur, helt okej. Daniel Sundgren också bra. De två högerbackarna där. Sen är Sauli Väisänen enligt många en helt annan spelare efter sitt lån i Finland. Och det lilla jag har sett av honom nu på försäsongen och i cupen så kan jag faktiskt hålla med. Han ser bättre ut. Många mittfältsalternativ, framförallt spännande yttrar. Afane ser spännande ut. Eliasson som jag inte förstår varför han inte fått spela med tidigare. Yasin Ishizaki Blomberg också bra. In i mittfältet. Ofori, fantastisk fotbollsspelare som jag tror drar snart. Eto'o som har skadeproblem i vanlig ordning, men spelade upp sig förra året och var ganska bra under hösten. Dock är väl frågetecknarna kvar lite grann såklart med tanke på hans skadehistorik och att Ofori löper stor risk att försvinna. Bakom dem är det en 19-åring och en 20-åring som förvisso är duktiga. Christos Gravius som jag såg i kuppen, ung och lovande. Och Anton Saletos är ju en mer erfaren allsvensk spelare men ändå fortfarande ganska ung. Sen kan man ju flytta in både Blomberg och Ishizaki också, men de är ganska offensivt lagda. Och förra året på våren hade man ju Panos Dimitriades där som startade, som var lite mer sittande mittfältare. Och jag tror att han hade varit rätt skön att ha i laget även i år. Men nu är han inte där, så Ofori som hade en viktig roll förra året, kanske den viktigaste i hela laget i Omegoiton,
kommer få en ännu viktigare roll i år, tror jag. En av Allsvenskans bästa spelare hävdar jag att han är. Allra längst fram så har man ju framförallt väldigt stora spelare. Fredrik Brustad är 1,90, Danny Ablitsch är 1,93 och Eero Markkanen är 1,97. Sen är ju Brustad dock mer tänkt som en djupledslöpande spelare. Men AIKs tänkta anfallare präglas ju av fysik och storlek, och det känns som att AIK kommer spela ganska mycket långt i år, och fasta situationer framåt för AIK kommer att bli intressant. Redan på försäsongen och i kuppen har ju AIK gjort massvis med mål på fasta situationer, och det är nog ganska jobbigt när de kommer jaga mål i slutminuterna och plockar upp Hojfeldt, Karlsson, Nisse, Höjkur, Avdic, Markkanen, Dixon med flera. Det kan bli jobbigt att försvara sig mot det där, och där kan nog AIK göra en hel del mål. Men AIKs trupp som helhet tror jag inte kommer nå längre än i fjol, och det är främst på grund av att de spelarna som har försvunnit har man ersatt, men inte riktigt på samma nivå. Avdic har bra historik i Allsvenskan, men det var ett par år sedan och han har inte gjort succé sedan han stack från Elfsborg. Han har gjort 12 mål på 6 säsonger. Markkanen såg förvisso Zinedine Zidane någonting i. Men man glömmer ju lite lätt också att han var ju inte helt 100% ordinarie senast han var i AIK, utan han startade många matcher, men han var ju inte tok-ordinarie i det laget. Och då var han ju lite in och ut. Sen har man ju haft en del problem med skador på försäsongen och inte riktigt hunnit spela ihop laget än. Kort och gott så kommer AIK hålla till i toppen, men eftersom man är lite sämre än förra året så tror jag att en Europaplats är man med och slåss om i allra högsta grad förstås. Och det är klart att det kan bli guld för AIK, för Allsvenskan är så pass jämn och AIK har ett bra lag. Men jag tror inte det blir något guld i år heller, utan jag tror att det blir en fjärde plats i år för AIK. Det var lag 4 i Allsvenskan som jag tror på. Så nu byter vi tillbaka till botten igen, och laget som jag tror slutar på plats nummer 14. Giffarna Sundsvall som är kvar i Allsvenskan, det trodde inte jag. Jag trodde att de skulle åka ut förra säsongen. Men det gjorde de inte, de klarade sig kvar med relativt god marginal till slut. Cupspelet i år gick ju ganska dåligt för dem. En silly season som gör att jag tycker att truppen överlag är sämre. Joakim Nilsson har gått till Elfsborg, Jon Gunni Fjolusson till Norrköping. Två ganska viktiga pjäser defensivt som har försvunnit. Sen har också Adam Kinofi, Simon Helg och Leo Englund som spelade ganska mycket förra året försvunnit också. Gamla Hammarby-talanger Robin Tranberg har kommit in från Varberg. Kristin Steintorsson också från USA, Columbus tror jag senast. En helt okej värvning, han var bra en säsong i alla fall i Halmstad. Plus Stefan Silva som jag tycker är en jättebra värvning. Jag tycker han kanske borde gått till ett ännu bättre lag. Så han kommer vara bra, det tror jag definitivt. Men jag skulle säga att truppen överlag är något sämre än tidigare. Tommy Naurin är kvar i mål. Däremot funderar jag över hur Roger Fransén ska utforma lagets backlinje. Marcus Danielsson är ju kvar och jag tror att Robin Tranberg är tänkt att spela bredvid. Lars Krogjärsson och Ronald Marsiorjonsson är ett bra in i mitt fält. En del ytteralternativ har man att välja mellan, men som sagt, truppen är lite sämre än förra året. Det som gör att jag tror att de inte åker ur är att man har anfallare som har levererat mål tidigare och som har lite olika spelstil. Och det är ett problem som jag ofta ser med lag som åker ur Allsvenskan. Det är att man inte har de här anfallarna som gör viktiga mål när det verkligen behövs. Och de är jättesvåra att hitta såklart, men varken Halmstad eller Åtvidaberg hade det förra året exempelvis. Medan både Falkenberg och Sundsvall hade anfallare som levererade. Falkenberg hade Adaba, Gustav Nilsson och Rodevåg gjorde väl några mål. Och Sundsvall hade några åt dem, Padibba framförallt och några till som vi kommer till sen. En bredare parallell för de som har varit med är väl kanske när Hammarby åkte ur 2009, de hade exakt samma problem, och AIK när de åkte ur 2004, exakt samma problem även då. Så det är jätteviktigt med de här anfallarna av kvalitet, och det har Sundsvall. Padibba, 8 mål gjorde han väl förra året. Johan Eklund, stor target-anfallare. Hassani gjorde väl inte så mycket mål ändå, men han var ganska bra tyckte jag. Och Stefan Silva som är duktig. Det är en bra anfallsuppsättning, och jag tror att om Sundsvall får det jobbigt så kan det ändå vara bekvämt att ha så pass bra anfallare i laget, och det tror jag kommer göra att Sundsvall
förvisso får ett jobbigt år, men jag tror att de kommer kvala sig kvar i Allsvenskan. Sundsvall alltså på plats 14. Och nu går vi till plats nummer 15 och ett av de lagen som jag tror åker ur Allsvenskan, och det är... Laget vid havet, Falkenbergs FF, som går in på sin tredje raka allsvenska säsong. Det trodde nog inte så många när de tog steget upp hösten 2013 att de skulle spela allsvenskan även tre år senare. Jag var en av dem som inte trodde det. Jag var helt övertygad om att de skulle åka ur förra året av flera skäl. Dels att Henke lämnade och att han tog med sig Anton Wede till Helsingborg. Dels att truppen kändes sämre och att lagen runt omkring var lite bättre. Men man blev kvar i allsvenskan även förra året via kvalspel mot Sirius. Och jag tippade även 2014 att de skulle åka ur. Så i år blir det tredje året i rad som jag har FFF som, eller som nedflyttningskandidat. Och tror att de lämnar allsvenskan. Och då kommer de ju naturligtvis att hänga kvar i serien. Nej, men Falkenberg då, de gjorde ju ett helt okej kuppspel. Man hängde med AIK ganska väl på Skytteholm i den avgörande matchen, men förlorade till sist. Tuff silly season för Falkenberg. Man har tappat kvalhjälten Dan Keat. Henke har ju då lockat över Adam Eriksson och Kalle Wede till Sundets pärla. Och sen så kommer ju Gustav Nilsson att röra på sig i sommar till Brönnby. In har det kommit den gamla Malmö-talangen Amin Asari och en för mig okänd finne som heter Axel Pelvas. Och en lika okänd dansk som jag inte vet någonting om. Så det är svårt att säga någonting om. Falkenberg har ju kvar den defensiva stommen, målvakten Otto Martler samt stabila försvarsspelare för ett liksom nedre halvan lag. Per och Tobias Karlsson, Daniel Johansson, Rasmus Sjöstedt, bland annat lagkaptenen David Svensson krigar på i vanlig ordning på centralt mittfält, så att grunden finns där helt klart, precis som tidigare. Sen finns där offensiva spelare som stundtals ser rätt intressanta ut. Kristoffer Karlsson har jag alltid tyckt är en bra fotbollsspelare och han kommer bli viktig även i år. I övrigt ser det lite tungt ut på mittfältet när båda vd-bröderna är borta, så det finns frågetecken där. Framåt har man liksom Sundsvall, en del alternativ att välja mellan. Både Hakim Araba och Stefan Rodevåg är kvar. Gustav Nilsson är kvar fram till sommaren. Zlatan Krisanovic som har haft tre korsbandsskador men är en riktigt fin fotbollsspelare när han är frisk. Framförallt stora anfallare, bra huvudspelare samtliga utav dem. Och sen då Axel Pelvas, om han nu ska spela anfallare, jag vet inte. Men han har ju gjort mycket mål i alla fall i finska ligan. Det är ju namnmässigt inte så starkt det här laget, men förra året när jag såg Falkenberg så spelade de ändå ganska bra. De har ganska mycket spelare som inte sticker ut så mycket men som gör jobbet till 100%, vilket är till ganska stor nytta. Men jag tror ändå att det i år är sista gången på ett tag som vi ser Falkenberg i Allsvenskan. Ända sedan de gick upp har de blivit brandskattade på sina bästa spelare hela tiden. Niklas Eliasson försvann efter året i Superettan, Viktor Sköld lika så. Eller efter uppflyttningen från Superettan. Per Frick var ju med i Falkenberg när de gick upp, men han var bara på lån. Och så då vd-bröderna nu då. Samt Adam Eriksson som var jättebra förra året, och jag tror att det blir svårt att hålla uppe det här en säsong till. Tyvärr, de har sakta men säkert sjunkit lite längre ner hela tiden. Och sen är det klart att Falkenberg har ju klarat sig kvar de två tidigare åren när det liksom varit lite kniviga situationer och löst det. Och det är väldigt få som tror eller har trott på laget tidigare. Så man slår ju helt klart ur underläge, man har dessutom en väldigt sammansvetsad trupp och jag tror att det kan bli ganska tajt även i botten av Allsvenskan, men jag tror att Sundsvall är lite starkare faktiskt och kniper kvalplatsen och att Falkenberg då åker ur. Det som talar för Falkenberg är lite samma sak som för Sundsvall, att de har olika anfallare som har levererat på allsvensk nivå och som kan bli viktiga om man hamnar i en bottenstrid. Där finns det hopp för dem som det känns. Men som sagt, jag tror inte att det här räcker till. Jag tror att man är lite för tunna för att hamna på rätt sida strecket i år, vilket jag trodde både 2014 och 2015. Så att vi får helt enkelt se. Men jag tippar Falkenberg på 15:e plats. Nu ska jag sticka ut hakan ordentligt och sätta ett lag på sista plats som ingen annan har gjort inför den här allsvenska säsongen. Jag har nog inte sett en enda tabell utan att det här laget ligger sist i alla tabeller jag har tittat på. Men
Jag ska utveckla lite mer varför jag tror att de kommer sist också. Men sist i Allsvenskan 2016 tror jag att följande lag blir. Vi vinner för gisterna. ...1969 satte Neil Armstrong sin fot på månen, Olof Palme blev statsminister och Reine Almqvist vann den allsvenska skytteligan för sitt IFK Göteborg som tog SM-guld den säsongen. Det var också den senaste allsvenska säsongen som Jönköping Södra spelade i fotbollsallsvenskan. Men nu är de tillbaka efter 47 år. Jag lyfter på hatten och önskar denna anrika förening hjärtligt välkomna tillbaka. Hälsar hjärtligt välkomna tillbaka ska jag säga. Nykomling gjorde ett jättefint år i Superettan förra året efter att ha slutat 4 året innan. Det är stökigt på styrelsenivå för tillfället innan säsongen, men man är ändå i Allsvenskan. Detta med en tung trupp som jag inte trodde skulle gå upp alls. Jag tyckte nästan truppen var sämre än året innan. Eller jag tyckte det. Men hur som helst, en väldigt fin säsong gjorde att man tog steget upp tillsammans med Östersund. Och eftersom att alla andra pratar om Östersund, hur mycket spännande saker den klubben gör med mera, det kan man läsa och höra och se om på väldigt många ställen, och de får ganska mycket uppmärksamhet. Så därför ska jag prata mer om Jönköping Södra än om Östersund, hade jag tänkt mig, eftersom det inte skrivs alls lika mycket om Jönköping Södra som om Östersund. Så därför ska jag ägna det här laget lite mer tid än vad många andra kanske gör, eftersom att inte så många andra gör det helt enkelt. Och varje år så kommer det upp lag, eller inte varje år, men ibland så kommer det upp lag som aldrig har varit uppe eller som inte har varit uppe på länge. Och då tippar alla de här lagen sist i tabellen. Mycket beroende på att man inte känner till laget eller spelarna och inte har tittat på dem så mycket. Man vet så lite om dem att man bara sätter dem sist i tabellen. Så gör man det och så tänker man inte så mycket mer på det. Man noterar knappt att de är uppe. Och det har inte Östersund drabbats av alls på samma sätt, och jag tror att jag har sett sammanlagt 0 tabeller där Jönköping Södra inte åker ur Allsvenskan. Och jag tror att det främst beror på att man inte vet så mycket om dem. Men jag har sett laget en del de senaste åren, såväl live som via mediet television. Och jag är förvånad över att de är uppe. De har många spelare som har spelat i föreningen länge som jag aldrig har sett som allsvenska spelare. Förra året så började man ju fantastiskt bra, man inledde med 5 raka, inte bara vinster, utan uddamålsvinster. Och det tyckte jag sammanfattar deras säsong ganska bra av det jag såg. De dominerade inte matcherna spelmässigt, utan de var stabila hela säsongen för att sammanfatta det hela lite snabbt. Till skillnad från Östersund som åkte på lite fler onödiga poängtapp, men samtidigt spelade ut sina motståndare lite mer och hade mer spelmässigt övertag. Gisöda spelade också bra fotboll, men var mer stabila sett över hela säsongen. De spelar stundtals bra fotboll och de har gjort det de senaste åren i Superettan. Sen är det såklart att det blir en ny nivå med Allsvenskan, men utefter hur de har spelat de senaste åren så tror jag nog att de ändå kommer försöka spela ganska hyfsad fotboll. Det är liksom inget Ljungskile som har kommit upp som absolut inte vill spela fotboll. Utan jag tror att Jönköping Södra kommer att försöka spela ganska så spelande fotboll i alla fall. Den stabiliteten man hade förra året ihop med 2 bra anfallare / ytter, Tommy Thelin varierade lite. Han gjorde mycket mål och det var av stor betydelse. Den renodlade anfallaren heter Fredrik Olsson och han vann Superettans skytteliga förra året och han har lämnat laget, eller han fick inte förlängt. Även Ronny Sabo har försvunnit, in har kommit 2 bra Superettan-spelare, Janis Kostica från IFK Värnamo och Moses Ogbo från Sirius samt Pavel Sibicki från Malmö, som väl får ses som deras stjärnvärvning även om han är på lån. Och även om han inte riktigt har fått sitt genombrott så är det klart att det är bra för en nykomling att ha en sån spelare i laget. Och eftersom folk inte känner till det här laget jätteväl så ska jag lite amatörmässigt försöka gå igenom lite snabbt vad det är för figurer som spelade där i fjol och vilka som är där i år. Man har 2 bra målvakter, U21 landslagsmannen Anton Kajtoft och gamla Häcken-reserven Damir Mehic. Bägge de två är absolut okej allsvenska målvakter tycker jag. Försvarare har man den gamla Hammarby-talangen Jonathan Tamimi. Tom Sive har man också som har spelat länge i laget, ganska duktig back. André Kalisir, den gamla Djurgårdstalangen, en av Superettans bästa försvarare förra året. Sen har man en kille som heter Joakim Karlsson.
Han är mittback slash defensiv mittfältare och låt oss säga att han är en hårdför spelare. Han tar väldigt mycket varningar och spelar väldigt fysiskt. Ganska kul kille att kolla på. Viktor Rönneklev också har man, gamla Pekingbacken som ofta huserar till vänster. Mittfältet formerades ofta förra året med Robert Gojani som sittande mittfältare. Han är en duktig spelfördelare ihop med bollvinnaren Fredrik Fendrich. Och sen hade man som yttrar Ronny Sabo och eller Jesper Svensson. Och sen så varierade man en hel del med Tommy Thelin då. Ibland så spelade han bredvid Fredrik Olsson längst upp. Eller så spelade Fredrik Olsson ensam och Tommy Thelin gick ut på en kant. Och när de spelade då Thelin på kanten så hade man ofta den gamla Kalmar-spelaren Daryl Smiley som tia bakom då Fredrik Olsson. Det var ungefär så man formerade sig förra året. Varierade en hel del mellan 4-5-1 och 4-4-2. I år har man ju lite fler alternativ framåt med Sibicki och Ogbu. Så det ska bli spännande att se hur Jimmy Thelin formerar lagets offensiva krafter. Det här är ju ett lag som är helt okej med några nyförvärv som kan bli intressanta. Men jag tror faktiskt, inte för att de är okända, för mig i alla fall, okända nykomlingar så ska de bara ur serien för att ingen vet någonting om dem, utan för att när jag tittar på laget spelare för spelare så de är inte tillräckliga helt enkelt. Det räcker inte till riktigt, de räcker inte till som lag. Det finns en stomme som är ganska så bra ihop med några offensivt skickliga spelare. Och även om det finns lite kvalitet i truppen på sina håll och kanter så tror jag inte att det räcker för nytt allsvenskt kontrakt över 30 omgångar. Däremot så är jag faktiskt ganska säker på att en slagpåse i allsvenskan kommer man inte att bli. Jag tror att de kommer sist och åker ur, men folk verkar bara räkna med att J Södra är ett lag som kommer gå ungefär som Syrianska 2013 eller BP 2014, och då tar man dem för lätt. Det tror jag, för att jag tror absolut att de har möjlighet att klara sig kvar i allsvenskan, större möjlighet än vad många tror. Men när jag ser truppen och jämför med de övriga lagen som jag tror håller till där nere, så är de andra trupperna lite starkare än Jönköpings Södras. Men chansen att de klarar sig kvar är större än vad många tror, det tror jag faktiskt. En ganska rolig grej med J-Södra som jag hoppas få se, det är att de har några ganska roliga spelare ifall man gillar Championship. Och den här grejen hade varit ifall de hade valt att formera ett treman i mitt fält centralt med Fredrik Fendrich, Daryl Smiley och Joakim Karlsson. För det hade blivit förmodligen det köttigaste mittfältet jag någonsin har sett i Allsvenskan. Det skulle vara jättekul att se dem bredvid varandra där. Om det händer så kommer ni förstå varför när den matchen spelas. Hur som helst så tror jag att Jönköping Södra får det tufft utan att för den saken skulle bli slagpåse. Och deras chans att klara sig kvar är större än vad många tror. Så de ska inte räknas bort på förhand, men jag tror att Jönköping Södra kommer sist och åker ur Allsvenskan. Nu rör vi oss mot topp 3, laget som slutar trea i Allsvenskan tror jag blir. IFK Norrköping som vi alla trodde så mycket på förra året när de motsvarade allas förväntningar och tog SM-guld. Nej, det är nog den minst väntade vinnaren under tiden som jag har följt Allsvenskan. De hamnade 12 2014, 4 poäng från negativt kval. Jag trodde att de skulle sluta på 10:e plats. Sen gick de och vann Allsvenskan. Så, ja, alla har pratat om det, men det kan jag också nämna att det är såklart ett jätteimponerande fjolår. Utav dem. Man gick vidare från cupgruppen men åkte mot Malmö i kvartsfinalen. Och nu får man ju leva under större press den här säsongen ihop med Champions League-kval och så vidare. Så det ska bli intressant att se hur man hanterar detta. Det har väl inte hänt så mycket under silly season för Peking, varken in eller ut. Alexander Fransson har dragit iväg. Och David Boviklander som var startspelare förra året fick inte förlängt. I övrigt två reserver som har försvunnit. Jag har satt Al-Hadji Kamara inom parentes med tanke på att han inte förväntas kunna spela någonting i år på grund av hjärtfel. Jättetråkigt, jag lider med honom och hoppas att han är tillbaka på planen så fort som möjligt. Så han räknas ju då som en förlust i alla fall i år. In har John Guni Fjolusson kommit från Sundsvall som rak ersättare till Wiklander antar jag. Jag tror inte det kommer göra någon jätteskillnad åt något håll.
Erik Smith och Andreas Blomqvist kommer väl tampas om Alexander Franssons plats från förra året, och Sebastian Andersson är väl tänkt att ha samma roll som typ Kamara förra året. Så man har egentligen fyllt upp de hål som har blivit efter de spelare som har försvunnit. Så inte så annorlunda mot i fjol rent på spelarfronten i särskilt stor utsträckning. Däremot så är det ju en klar förändring på ett mentalt plan, då förväntningarna av förklarliga skäl är högt ställda ihop med Europaspel som man inte hade förra året. Sen är ju sommarfönstret såklart omöjligt att förutspå. Det har jag varit inne på, att det kan ju drabba vilket lag som helst. Men Peking har nog flest spelare med ögonen på sig från lag ute i Europa. Traustason Kujovic, som dessutom kan bli uttagna till EM. Linus Wahlqvist, Mitov Nilsson och även Bärkrot tror jag kan bli aktuell om han gör en bra vår. Jag säger inte att Norrköping blir mer brandskattade än något annat lag, men de har fler spelare än många andra lag som riskerar att röra på sig, som det känns nu åtminstone. Men det är klart att det här är ett jättebra lag. De tog inte 66 poäng förra året utan anledning. Centrallinjen jättebra förra året med Mitov Nilsson, Andreas Johansson, Sjölund och Kujovic. Det var nog den största nyckeln, en trygg spelare i vardera lagdel. Men det var ju anfallsspelet som var det mest positiva med hela allsvenskan egentligen förra året, tyckte jag. De spelade så snabbt och bra framåt, de såg ut att trivas så bra ihop. Hela gänget där framme med Traustason och Kujovic och Sjölund och Nyman och Bärkrot och Kamara och Fransson med flera. Så de verkade synka riktigt bra där framme, det var kul att se faktiskt. Och sen är det såklart en annan viktig grej, det var ju genidraget att flytta ner Andreas Johansson som mittback. Det kanske var det allra viktigaste beslutet som togs förra året av Jan. Kan man bygga vidare på det och ha truppen hyfsat intakt under året, så har man alla möjligheter att ha häng på guldet även i år. Man är tillräckligt bra över hela banan för det, men det jag tror talar emot är, som jag har varit inne på, att förväntningarna är högre och Europaspelet tar ändå både fokus och kraft från allsvenskan, och där är väl ett minus att truppen inte är särskilt bred. Så jag tror att Norrköping kommer göra det bra i år igen, men inte riktigt nå hela vägen. Så att jag säger en tredje plats för IFK Norrköping. Och nu börjar vi närma oss den riktiga, absoluta toppen här. Så nu är det dags att ta laget som jag tror hamnar på andra plats i Allsvenskan 2016. Det är de här. När vi kastar våra tomma glöv, finns det alltid någon med hjärtat kvar. IFK Göteborg, förra årets tvåa, som jag trodde skulle sluta fyra. De kändes lite tunna längst fram i banan. Och jag räknade med att Lasse Wiberg skulle dra under sommaren, och då trodde jag inte att det skulle räcka till. Och anfallarna i truppen, Engvall och Boman, levererade inte över hela säsongen, men via ett fruktansvärt bra försvarsspel och att framförallt yttrarna levererade både mål och assist. Sören Riks och Jakob Ankesen framförallt var väldigt viktigt. Men signumet för Blåvitt var ju deras fantastiska defensiv. Främst i början av året, innan Thomas Rognes korsband höll honom borta från spel resten av året. Försvaret var bäst i allsvenskan, överlägset skulle jag säga. Absolut överlägset på våren, men även under hösten. Men det räckte inte till SM-guld 2015 för Blåvitt, som slutade tvåa. Detta trots att man tog hela 63 poäng, vilket tidigare år oftast har, eller skulle ha räckt till guld tidigare säsonger, allt som oftast. Jättedåligt cupspel har man gjort, där man inte gick vidare från gruppen. Och det har ju varit struligt kring ett antal klubbar den senaste tiden. Både Jönköping Södra och Helsingborgs IF har haft det struligt. Och det har också IFK Göteborg haft ekonomiska problem. Man har sålt Kamratgården, två ungdomstränare har sparkats för att spara pengar, plus en kock som inte heller fick vara kvar. Styrelse som har bytts ut, plus ett medlemsmöte där supportrar lämnade i ilska. Så det är väl inte en förening i harmoni precis för tillfället, det kan man nog konstatera. Men jag tycker att det pratas i väldigt negativa ordalag kring Blåvitt, vilket det görs av förklarliga skäl då föreningen är i det stadiet den är. Men tittar man på truppen som ska spela för föreningen på planen, så är den, jag tycker den är bättre än vad den var i höstas faktiskt. På våren var IFK Göteborg bäst i serien innan vi bestack, även om han inte var lika bra som året innan. Plus Rogne innan hans skada. För att nu är Tobias Hysén tillbaka, förvisso 34 år gammal, men jag tror att han är en så pass smart fotbollsspelare fortfarande att han ändå kommer att leverera ganska bra i allsvenskan. Han vet hur man gör det.
Hjörtur Hermansson har kommit in på lån. Tuff konkurrens i Göteborgs backlinje, och han stärker den. Plus Erik Dahlin, dock långtidsskadad, men han är tillbaka som andra målvakt. Ersättare till Marcus Sandberg som har lämnat. Malik Mané är också försvunnen sedan länge, men nu är han det också officiellt. Plus Carl Boom. Och sen det absolut tuffaste tappet, ett av de värre i allsvenskan, Gustav Svensson har dragit till Guangzhou i Kina. Och där pratar vi faktiskt om en landslagsspelare på riktigt. Han hoppade liksom in i båda playoff-matcherna mot Danmark. Så det är ju tillsammans med Goitom det troligtvis tyngsta tappet i serien. Men som helhet, man har ju fått behålla övriga spelare. I alla fall startspelarna från förra hösten. Hussein in, Rogn är förmodligen tillbaka snart. Man har ett grundspel som sitter. Defensiven som sagt, Rogne, Bjassmyr, Kjörtur, Hjalmar, bra mittbackar. Alessami och Salmonsson, allsvenskans bästa ytterbackspar om man kan säga så, skulle jag nog tycka i allsvenskan. Sebastian Eriksson, Mats Albeck, Tom Pettersson, Riks, Ankesen, Smedberg, Dalense. Plus olika alternativ framåt, Engvall, Hussein, Boman, Sköld. Tycker att IFK Göteborg ser bra ut på pappret. Plus att den i mitt tycke bästa målvakten i serien heter John Alborge faktiskt. Jag tycker han gjorde en riktigt fin säsong i fjol. Och det värsta som kan hända Blåvitt är nog en skada på någon utav ytterbackarna, skulle jag tro. För de har ingen som kan spela på det sättet som de två gör. De är väldigt viktiga i Blåvitts spel, sett hur de vill spela. Annars tycker jag Göteborg ser ganska bra ut. Nu har jag ju inte sett Tobias Hussein på väldigt länge, men jag tror som sagt att han är en så pass intelligent spelare, så han kommer vara en viktig offensiv nyckel även den här sessionen för Blåvitt. Och är han lika bra som sist, då kan det ju bli riktigt bra naturligtvis. Det återstår att se. Men jag tror faktiskt mycket på IFK Göteborg i år, och jag har svårt att se många lag som är bättre. Det kan mycket väl vara ett guldlag det här, dels för att de är bra, men dels för att de också har hamnat lite grann i skymundan nu med tanke på att övriga delar i klubben inte är särskilt positivt. Så jag tror att det inte är så många som tror på IFK Göteborg i år. Men jag tror att ekonomin kommer ge negativa utslag på sikt naturligtvis, men inte i år redan. Så därför tror jag på dem ganska mycket. Men det finns ett lag som är lite bättre än alla andra i den här ligan på många sätt. Och därför tror jag att IFK Göteborg blir tvåa i Allsvenskan 2016. Men de som vinner Allsvenskan, efter vad jag tippar i alla fall, är jätteoväntat det här laget. Att vinna Allsvenskan i fotboll är det finaste man kan göra, och jag tror att Malmö fotbollförening kommer att göra det 2016 och ta sitt tredje guld inom 4 säsonger. Det är många andra som också tror detta. Jag trodde Malmö skulle ta sitt tredje raka förra året, så blev det inte. En dålig allsvensk säsong av Malmö blev det till slut. En femte plats, alltså inte ens Europaspel. Man kvalade in till Champions League, vilket var jättebra förstås. Men Malmös allsvenska säsong 2015, den var dålig, tycker jag. Man har ju haft ganska mycket spelarruljans senaste åren, inte minst i sommarfönsterna. Och det är väldigt många spelare som man har både värvat och tappat de senaste säsongerna. I det här vinterfönstret har det däremot inte varit så mycket förändringar. Det är väl ingen startspelare som har försvunnit direkt. Mehmet är väl det tyngsta tappet av dem där. Kron möjligtvis också, som spelar en del. Men annars är det väl inga jättetunga tapp. Anders Christiansen från Serie A. Berang Safari är hemma igen efter 8 år utomlands. Samt Vidar Örn Kjartansson, den forne tippeliga skytteliga vinnaren, har plockats in till laget. Få, men bra spelare har man värvat. Bra cupspel har man gjort. Man är i final mot Häcken den 5 maj, som man dessutom spelar på hemmaplan. Och man kan titta på allsvenskan och konstatera att Malmö har vunnit 2 av de 3 senaste åren. Champions League-spel 3, 2 år i rad. Absolut mest pengar i hela ligan. Bredast trupp, mest spets. Mycket talar för Malmö. Det är inga konstigheter egentligen. Man har en ny och ganska oprövad tränare i Allan Kuhn.
Han har varit assisterande i Ålborg i 5 säsonger, så frågetecknarna finns där, tycker jag, inte på så många andra ställen. Johan Wieland är en bra målvakt, backlinjen är bra och bred. Tinneholm, Rasmus Bengtsson, Frans Brorsson, Kauri Arnason, Carvalho, Jotun är alla bra försvarsspelare. Jättemånga innermittfältare har man att välja mellan. Eikrem, Christiansen, Adolevic och Rakip. Och så då offensivt Rosenberg, Berget, Vidar Örn, Målins, Rodic, Sana. Det finns kvalitet i den här truppen som inte finns någon annanstans i allsvenskan, tycker jag. Det som har förvirrat har ju gällt Oskar Lewicki och Adu, Kofi Adu, att de förmodligen försvinner i sommar. Men det finns ersättare, tycker jag, i truppen och framförallt kapital för att plocka in nytt, nya spelare av kvalitet. Krasst sett så finns det inget lag i allsvenskan som på pappret har Malmös kvalitet. Det ser inte jag i alla fall. Skillnaden mot förra året är att Rosenberg har fått in en mer renodlad straffmålspelare bredvid sig med Kjartansson. Och att de spelarna som försvinner är lite mer enkla att ersätta än förra året. För förra sommaren så stack ju båda mittbackarna, Filip Lander och Erik Johansson, och dessutom första målvakten Robin Olsen. Så det var ju ganska rörigt defensivt, och jag tycker Malmö ser bättre ut än förra året, bättre än något annat lag. Frågetecknet som jag ser det är Allan Kuhn. Jag vet inte så mycket om honom mer än att han i Danmark ses som bra offensiv tränare, men lite svagheter i det taktiska för honom. Så frågetecken för honom, utan att det för den saken skull kommer bli så att det inte blir bra, för det tror jag att det blir. Malmö är bäst på i stort sett alla plan i allsvenskan, och det är ihop med ett revanschsuget lag från förra årets mediokra femteplats gör att jag inte sticker ut hakan det minsta, för att alla andra har sagt Malmö FF också. Eller inte alla, men många tror på Malmö FF som segare. Och det finns inte så mycket att utveckla i det här resonemanget än vad jag redan har gjort, utan jag skriver under på det som många har sagt, och jag säger att Malmö FF vinner SM-guld 2016. Så där, det var mitt allsvenska tips inför säsongen 2016. Tumma gärna upp videon om ni tyckte om den. Och nu hoppas jag att ni skriver kommentarer om hur snett ute jag är på alla sätt och vis, att ditt lag är alldeles för lågt placerat. Skriv gärna era egna tabeller, vilka spelare ni tror på, med mera. Vad som helst som jag har pratat om i det här klippet. Och nu är det snart dags, allsvenskan är snart igång, och en uppmaning från min sida är helt enkelt att gå på allsvensk fotboll så mycket det går. Det här är vår medlemsägda fotbollsliga som har haft samma namn i över 90 år. Den är unik på många sätt, inte för att det är den bästa fotbollen som spelas här, det vet alla, men av helt andra skäl. Så det är min uppmaning, gå på allsvensk fotboll och ta med er föräldrar, barn, släktingar, bekanta med mera, och upplev det som 2.392.098 personer gjorde förra året. Nej, så många unika besökare var det såklart inte, men det var det totala åskådarantalet. Och så många människor kan inte ha fel, eller hur? Så att se till att gå på allsvensk fotboll så mycket ni bara kan den här fotbollssäsongen. Mina sociala medier finns som vanligt alltid i beskrivningen. Det var allt för mig. Vi ses ute på de allsvenska arenorna. Tack så jättemycket för att ni tittade på det här klippet, och ha det jättebra!